Så är det alltså. Det är helt otroligt det här, alltså 17 maj alltså. Så är också, så vi har just träffat rektor för universitetet och han är ju lite glad på mig för jag pratade väl om Narvik med Kazakstan igår. Mm. Han ska hålla talet sen. För hela Narvik, ja. Och så sen är det som ett barn i tåg. Dags barn också går i det här. Talade jag om för det igår att vi fick 3 fiskar igår då? Ja, jajamens. Alltså vi har ätit fisk både idag och igår. Så det är ganska utroligt.